vet att det fort 9 funkar fortfarande. Ja, det där kan vi gå på. Ni är riktiga män. Men man kan nog anse att vi har vi snuddar vi kapacitetsgränsen. Jag tror det är gränsen här. Ja. Nu att man har flätat ihop benen här så tror jag att botten är nådd som man sa. Ska vi köra den här sången nu som hon körde sist? Hon, i form. Ja, jag fallde du. Höger ben. Ja. Är någon som kan hälla upp lite vatten? Vatten ja, men du, vi sitter i vatten egentligen. Vi sitter i vatten. Vi tar vatten i vatten. Vad skopar vi? Det är bra att jag så silar du det som kommer med i mellan tänderna bara så är det lugnt. Finns det ett glas till mig, Herman, där borta vatten eller? Glas kan vi ta ut. Vilken är det? Så får vi fylla på i burken. Ah, vi kan fylla på i burken här, ja. Ska jag gå och hälla på i munnen här istället? Det är bra. Ta du gärna upp någonting också. Vi är för nykter. Nej, men det är mer att det kommer ingenting alls. Så det är inte så bra. Harris, ta lite till, för du är alldeles både suddig och dubbel. Ja, men det är du skulle verkligen dricka, för du har fått sådana här direktiv. Mer vatten? Nej, inte. Nej, är ölen slut? Nej, det är nog inte. Vi har gått hårdt. Ska ni ha öl? Nej, eller tagit slut i det här stunden. Slut! Ah. Det är i så fall hos mig faktiskt. Eller nog jag som har minst öl. Men vi börjar gå ner. Jag har några kompisar här som är lite yngre med. Lite så här, ja. Ja, ska du med nu och elda? För vi eldar mycket. Vet du. Det är skitkul. Det är jävligt roligt alltså. Det går sist, den här han som hade Volvo med F16. Det är deras firma. Ja,